Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalendervideo. My god, är jag taggad eller? Det här är alltså Glow IDs adventskalender och jag har aldrig varit med om maken om tjat alltså. Ni är tiotals varje dag, alltså hundratals varje vecka som skriver bara, har du hört något om Glow ID? Och jag bara, nej det har jag inte. Men idag ramlade alltså Glow ID äntligen in. Och alltså, ser ni storleken på den här necessären? Den är så tung så jag ramlar ihop. Glow ID har skickat den här till mig. Den släpps i nästa vecka. Jag kommer lämna reklamlänk här nedanför till Glow ID. Och jag kommer uppdatera den med kalendern givetvis när de släpper den. Men Glow IDs adventskalender måste vara en av de största hypade kalendrarna förra året. Den sålde alltså slut, jag tror inte att det tog 3 minuter. Det var helt sjukt. Och Glow ID har också gett mig en sån här som jag ska få tävla ut. Den har inte kommit än för att det här är liksom deras enda ex innan stora leveransen kommer liksom. Men jag... kommer att hålla den tävlingen på min Instagram av den enkla anledningen att jag orkar inte ha fler tävlingar på YouTube. I'm sorry guys, but I'm very excited. Och jag är jättetacksam mot Glow ID att de har skickat den här. Jag har fått ett mail här ifrån damerna på Glow ID då. Och jag är så tacksam att jag får öppna den här innan den lanseras. Alltså, jag älskar Glow ID, jag kan inte säga det nog. Det hade jag gjort även om jag inte hade fått kalendern. Men är det någonstans där jag handlar mycket, så är det Glow ID. De har fantastiska produkter, fantastiska erbjudanden, fantastiska boxar. Ah, skitsamma. Ni har hört mig prata om Glow ID tusentals gånger om ni följer mig på Instagram. Och det kommer jag definitivt fortsätta med. Och Glow ID är ju, för er som inte vet det, K-beauty, alltså koreansk skönhet. Och den är lite annorlunda i år. Jag har inte öppnat den. För det första så kommer den ju i den här, alltså den är så fin, tygnecessären. Och den är så fin. Och i den här tygnecessären, jag kommer ta upp det första här nu. Så är det alltså såna här små pungar. Och det är, nu ska jag se exakt här, 8 stycken pouches i den här. Och det betyder att man inte har alltså en, förlåt, en kalenderlucka att öppna varje dag. Men på varje då så står det vad den här är. Det här är lucka nummer 8, så den här ska vi öppna lite snart. Men ni fattar vad det liksom är i den här och lite mer information. Hur man ska öppna den här då? Jag tänker att antingen så kör ni de 8 sista dagarna. Eller så kör ni, jag vet inte, lägg upp det hur ni vill. Det står i alla fall en tydlig plan hur de tycker att du ska öppna den. Och vårat koncept, eller vårat koncept, det var bara för att jag läste. Deras koncept med det här är alltså att man ska kunna verkligen hinna använda och testa och njuta produkterna. Och det tycker jag är ett jättetrevligt litet koncept. Jag vet ju också att vi har pratat om det här tidigare ju. Att det är många av er som uppskattar de här adventskalendrarna med en lucka för varje advent istället för varje dag liksom. Så är det med det. De har givetvis massa mer information att säga om det här. Det får de prata lite om själva på sin Instagram. Det gömmer sig också ett kuvert i botten utav necessären på lucka nummer 25 som en liten extra treat. Den finns inte med i min kalender, men det kommer någonting där och det är lite andra så här små treats och lappar och så som kommer att vara med när ni köper kalendern. Men nu ska vi alltså prata. 8 tog jag ut först och den la jag bort för den ska vi öppna sist. Här har vi nummer 1 då. Så första är alltså den här. Och då har de liksom gjort lite som trender eller vad man ska säga. Jättefin liten tag så här, väldigt liksom så. Is glass skin perhaps the most famous trend of all K-beauty trends? Och sen står det massa mer. Jag kommer inte läsa allting. Jag kommer bara ge. Så den här lilla påsen först då. Alltså pouch nummer 1 av 8 ska tydligen vara någonting med glass skin att göra. Okej. Jag tar upp här i taget tror jag. Först och främst så har vi ifrån Hygge. Det här är ett, alla de här märkena är K-beauty eller koreanskt då. Men det här är alltså deras Relief kamomillkräm. Och den här släppte de relativt nyligen, här någon gång i början av hösten. Det är en väldigt lugnande, återfuktande, härlig fullstorlekskräm. Och den har kamomilj, flower-extrakt och hyaluronic acid. Och jag ska ha någonting vasst att... Där har jag en pincett. Att oj. Det är det här med torrheten i min hals när jag spelar in så här alltså. Nu ska vi se här. Jag har testat det här, jag har också testat de andra.
grejerna i den här serien. Skittrevlig. Gel, inte så jätte. Den är väldigt rik men inte fet eller oljig på något vis. Så första produkten vi har fått i Glow ID's adventskalender är alltså en fullstorlek hygge relief chamomile cream. Oj, jag borde nog ställa 8 en våning ner eftersom jag måste ställa dem annanstans. Sen är det också 2 stycken sheet mask. Det är Glow ID's egna sheet mask. De är ju, Glow ID är ju svenskt, men de är ju givetvis gjorda i Korea, jag kan inte tänka mig någonting annat, precis, made in Korea. Så att därav K-beauty. Men det här är deras glow och plump. Den ger instant glow, elasticity och moisturizes. Sen har vi fått en av mina ultimata favoriter. Det här är inget hemlighet. Dr. Circle är ju en av mina favorithudvårdsmärken, punkt. Och det här är från deras serie Royal Vita Propolis antioxidant mask. Och Royal Vita Propolis är ju en helt ljuvlig serie. Jag hoppas verkligen att det kommer fler saker ur den, för att det är ju det bästa som har hänt liksom. 2 stycken små sheet masks, I like it. Sedan är det ifrån Claire's, så har vi fått en travel size eller en mini Supple Preparation Unscented Toner. Jag tror att de flesta av er känner igen den här, men det är alltså ett återfuktande ansiktsvatten som du kan klappa in i huden. Du kan gärna göra det i flera lager så att du får mycket lyster och bounce och härlighet i huden. Och sist i den första lilla lådan är alltså Natural Repair Serum ifrån Hygge. Och jag kände inte igen det först för den var så liten, men det här är alltså 30 ml storleken. Och det är inte litet, det är standard för serum. Men grejen med Hygge serumet är att den säljs alltså typ en, jag vet inte, är det 120 ml eller någonting. Ni känner säkert igen det om ni följer mig på Instagram i alla fall. Men den är liksom så här stor vanligtvis. Ska absolut behålla den här lilla busen, för att den stora kan jag aldrig ta med mig när jag reser, för den är ju enorm. Så bra serum, reparerar huden, återfuktar, bygger upp den. Den har också någonting väldigt milt exfolierande i sig. Undrar om det är ginseng-grejen. Kanske, och det är i alla fall för att det ska kunna absorberas ordentligt i huden och så. Men det är i alla fall ett näringsgivande fuktserum som är svinbra. En av mina absolut mest rekommenderade produkter från Glow ID. Okej, första lilla lådan färdig. 4, eller första lilla pouchen. 15. Åh! Åh, nu förstår jag. Jag förstår någonting, jag tar tillbaka när man ska öppna dem. Det här är vilka datum de rekommenderar att man ska öppna dem. Så det här är alltså den 1 december rekommenderar de att vi ska öppna den här precis. För att jag bara, det finns för fan inte dag 5. Okej, okay, då borde nästa vara den 4:e. Den 4:e tycker man då att man ska öppna nästa, gissar jag då ju. Och sen den 8:e måste det ju bli 11:e, 15:e, 18:e, 22:e, 24:e, gud jag är så jävla trög. Nu när de säger det så är det fullkomligt rimligt. Då lägger jag upp 8:an här igen, för då ska vi snart ha den. Jag tänkte att det var 8:e påsen, oh wow, I'm stupid. Det här är väl en liten pung. Och det här är SPF is your BFF. Och oh my lord, jag hoppas att det är Dr. Circles hyaluronic reduce. Ah, okej då. Det, jag tror att det här är bästsäljaren ifrån Dr. Circle. Det här är då alltså mitt favoritmärke. Det här är för övrigt inte smuts, det är bronzer. Det är deras Sika Regen Vegan Sun. Och det här är ju liksom deras bästsäljande solskydd. Det är ett svintrevligt solskydd. Min favorit är Hygel Reduce. Men man kan fan att få allting som man vill här i världen. Men jättekul. Svinbra SPF. Och jättekul att det fyller med även i ett... Så här ser den ut om du känner igen den. I en adventskalender. För att vi ska ju använda solskydd året runt. Okej, okay, very exciting. Nu då, är det 8:e då? Som vi ska öppna ju. Då är den här, och det här är en stor låda igen. My goodness. I den här lappen så står det då. Nej, jo 8:e. This year we introduce even more hair products to our assortment. Så det här är K-hair care. Okej, okay, jag ska ta det bästa sist. Alltså jag ska det. Okej, okay, I'm excited. Jag vet inte vad jag ska säga. Först och främst så har vi då från L'Adore, som är ett KH beauty märke. I min dusch as we speak så har jag deras moisturizing serie. Det är alltså den som ser ut så här, fast det pumpar på dem. Och med typ lite gråa. Alltså de korkarna och det är gråa. Om ni vill veta. Det är de, jag älskar dem. Det här är deras keratin LPP shampoo, och det är då för torrt och skadat hår. Och som sagt, jag älskar moisturizing
varianten ifrån Lador. Åh, den här är jättebra. Min är slut också, så vad glad jag blir. Det här är Lador's Wonder Hair Oil. Och den här fick jag faktiskt ifrån Glow ID när Glow ID släppte Lador. Och kolla vad stor den är. 100 ml olja. Och den här är skitbra för massa olika saker. Att ha typ i håret som jag har idag, du vet, för att det ska se glansigt och mjukt och så. Eller så har jag älskat att ha den här i hårbotten innan jag ska duscha. Så jag har kört den liksom typ som en tjup och så massera in ordentligt och låta sitta kanske en timme eller två innan jag ska gå duscha. Och jättetrevlig hårolja. Okej. Vi har också fått Glow IDs egna sån här skalpmassör, ni vet, som man kommer ner i hårbotten. Väldigt, väldigt trevligt för att stimulera hårsäcken och också få bort alla. Precis som i ansiktet så behöver vi få bort döda hudceller och sånt där gack. Uppbyggnader, produkt, allt sånt i hårbotten. Och det är asskönt att löddra in med. Och min favoritprodukt här i då, som jag strax ska visa. Den är utmärkt med en sån. Vi har också, innan jag visar den, så har vi också fått deras Sleeping Hair Ampoule. Och det är ju då Lador's typ, det här måste vara, jag tror att det är den här som är deras hero-produkt eller. Men det är alltså en ampull för året, alltså tänk som ett serum som du har över natten. Väldigt trevligt. Men sen kommer vi då till min liksom, alltså Dr. Circle har ett shampoo i den här serien då. Och det är deras Sculpt DX. Och det är det enda som 100% miljarder procent funkat som en dröm på min hårbotten och mitt hår. Och det här är deras volumizing treatment, eller voluming treatment. Det här är alltså typ, ja, det är typ som en blandning mellan balsamet och eller en balsam och en hårmask som man då antingen använder varje gång du duschar, det går, men framförallt så använder jag det den gångerna då som jag använder schampot för att ta hand om min hårbotten. Och det är den bästa skalpprodukten som jag någonsin har testat. Och jag har testat allting. Jag har kroniska atopiska eksem som aldrig kommer att försvinna hela mitt liv. Och hittar jag någonsin något som hjälper mot det, så kommer jag använda det for life. Och det här är en sån produkt, alltså schampot är den här. Och treatmenten är minst sagt lika bra. Så jag blir jätteglad över det. Okej, hårpåsen var jätterolig. Nu ska vi se då, då borde det bli den 11:e sen va. Gud, det är så mycket grejer kvar här, ni tycker att jag är långsam nu, eller hur? Okej. I nästa då, så är det, nu är det en liten pung igen då. Hohoho. Så är det alltså den 11:e. Och på den så står det as step 3 i den klassiska koreanska 10-stegsrutinen, så är den här produkten ett måste för oss. Steg 3, det måste ju vara, först är det oljerengöring och sen vanlig rengöring. Och sen är ju frågan då om de exfolierar, alltså om det är steg 1 i den koreanska liksom. Då borde det vara exfoliering eller ansiktsvatten. Ja. Det var exfoliering, vilken tur att jag hade rätt hörni. Det här vet jag är en superpopulär produkt. Det här är faktiskt inte en av mina favoritprodukter, men allting kan inte vara det. Det här är i alla fall ifrån Claire's, som är då återigen ett K-beauty-märke som alltid är, men jag vill alltid säga det. Det här är deras Gentle Black Sugar Facial Polish. Och varför tycker inte jag om den här då? Jo, jag föredrar att använda, så här ser den ut ifall att ni känner igen den. Jag föredrar att använda en väldigt snäll exfoliering över tid istället för de här lite rivigare, ni ska få se hur den ser ut, lite rivigare exfolieringarna som man använder då, inte lika regelbundet eller vad man ska säga. Den här är jättepopulär och den är väldigt snäll, eller vad man ska säga, den irriterar inte min hud och ingenting sånt. Men jag föredrar ändå, det kommer ofta en liten spatel, det gör det med de flesta burkar och så här från K-beauty. Men, alltså den är jättebra, verkligen, men det är bara inte en favorit om ni förstår. Och jag är ledsen, men jag tror att många kunde tycka om den. Tredje steget i den koreanska är ju då, ska vi se om jag kan hela. Oljerengöring, nej gud, ni har inte tid för det här. Jag lovar att jag tror att jag kan hela. Alla tre stegen, nu fortsätter vi. Vad hade vi där nu då? Vi har något mer här på sidan. Jag såg vad som var här i. 15:e är det dags för nu. Alltså den 15 december. Då är jag i Stockholm. Då, jag kan inte hålla mig hörni. I den här så först och främst så är det så roligt, alltså jag älskar ju Dr. Circle så mycket. Alltså ni förstår inte, om jag skulle välja bara ett hudvårdsmärke så är det Dr. Circle som vi
som jag är på. Och jag tycker det är så kul att de har valt produkter som är skitbra ifrån märkena, från deras, men inte, alltså förra året hade vi alla klassiker. Alltså allting som vi pratar om varje dag på våra sociala medier, vi som älskar K-beauty och Glow ID. Men det här är i alla fall deras vegan kombucha coffee bean body scrub. Och varför är det bra? Jo, för att de flesta som älskar K-beauty och Glow ID kommer redan äga de sakerna. Det här är alltså den exfolieringen till kroppen ifrån Dr. Circle. Den är relativt ny, jag tror den släpptes ungefär i våras. Och den här är så bra, jag har den i duschen just nu. Jag använder den i morse as we speak. Det är en av mina absoluta favorit body scrubs ever. Och jag läste inte på den här lappen, men jag gissar ju att det här är lite mer ultimate self care är det här i alla fall. Sorry. Och den här är skitbra i alla fall. Svinigt bra, så jävla härlig. Och hela vegan kombucha essence eller hela vegan kombucha serien ifrån Dr. Circle är goals. Alltså gud, jag har fyllt en hel sån där här nedanför här. Sedan har vi fått en liten sheep mask och vi har fått Claire's. Och det här är, den här har vi fått i flera andra kalendrar i år. Jag har pratat om det förut. En av marknadens bästa sheep mask och typ en, i alla fall som importerades ordentligt här till väst, alltså oss här uppe, så är ju Claire's ett av de första. Och för er som inte vet det, så K-beauty var ju inte en grej innan Glow ID i Sverige. Alltså det var inte det. Det kan vi prata om någon annan gång, men det finns en väldigt fin artikel som jag läste bara häromdagen med grundaren ifrån Glow ID och hon är fantastisk. Men skitsamma, förlåt, jag ska fortsätta nu. Straight ahead, jag kan inte sluta prata för jag älskar Glow ID så mycket. Den här är skitbra, svinbra. Alla tre sheetmasker vi har fått hittills är pässigt bra. Ni vet att jag inte älskar att få hårband. Men alltså är det någons hårband som jag vill reppa, så är det fan Glow IDs alltså. Den där ska jag behålla och den ser ut som att den är stor nog för mitt huvud. I love that for us. Sen har vi fått någonting ifrån Dr. Circle. Jag måste ta en sip för jag blir så exalterad. Sen har vi fått någonting från Dr. Circle som jag aldrig har testat innan. Har ni hört något så jävla vansinnigt? Det är Jeju Matcha Clay Pack. Och jag undrar, jag har aldrig ens sett den här. Jo, det har jag ju såklart. Nu när jag ser burken. Okej, jag ska ta bort den här så ni inte tycker att jag är så larvig. Det har jag ju nu när jag ser burken. Men jag har aldrig testat den här. Jag har inte så mycket som hört någon prata om det här. Det är en djuprengörande ansiktsmask. Clay mask. Älskar att alla såna här grejer K-beauty. Har en liten spatel. Och jävlar vad den där luktade gott. I'm a mask later. Jag måste ju testa den, även om den kanske inte nödvändigtvis är för mig, så måste jag ju testa den, för att det finns inte en Dr. Circle produkt som inte jag vill testa. Sista i den här är det här är Wish Trend, som är ytterligare då ett K-beauty-märke som ni, jag har pratat om en hel del, deras Mandelic Acid är ju en given favorit och så. Borde jag göra en K-beauty-favoriter på YouTube? Lämna jättegärna en kommentar i så fall, för då ska jag svepa ihop det snart alltså. Det här är i alla fall by Wish Trend och de har flera av mina ultimata favoriter. De är extremt duktiga på exfolieringar tycker jag. Alltså vi snackar kanske bäst i världen på exfolieringar, speciellt milda över tid. Men det här är deras Hydra Enriched Ampoule. Och den här lilla busen, sa ni, den här lilla busen fick jag också testa ifrån Glow ID faktiskt när den släpptes. Det är ett litet tag sedan. Kanske inte riktigt ett år, men så. Den är relativt ny. Och här har vi verkligen, om det är fukt ni vill ha. Nu pratar vi inte fett, vi pratar inga exfolieringar, vi pratar inget. Om det är ren och skör, plumpande fukt som ni vill ha, då kan det här vara en av de bästa fuktserumen som finns. Ljuvlig, alltså jag tycker den här är så jävla bra. Supertunn, superlätt, precis som vatten på huden. Men man känner och ser hur huden blir återfuktad och plumpad. Och it's a really good one. I have one open. Men det här är ju en typ av produkt som min torra hud mer vill använda på sommaren, eftersom jag behöver så pass mycket mer fett och olja så här års. Och gud, vi har så mycket kvar. Vad var det för datum på förra påsen? 15, då måste det vara 18. Och det är en sån här liten igen. Och det här är Jar of, det här är någonting för läpparna. Dry och chapped lips. Det här är något nytt tror jag. Det här är från Cosrx, deras lip sleep, ceramid lip butter. Ser ni hur torra mina läppar är eller? Oh my goodness.
är det sötaste. Kolla här, och så vid sidan här. Nej men kolla. Så, till och med vid sidan av den här lilla så har vi fått en minispatel. Jag dör. Alltså, ursäkta. Den här ska jag. Oj, oj, locket åkte åt helvete. Luktar ingenting, vilket är ju helt fantastiskt. Shea, smör, ceramider. Okej, jag ska testa den här idag. Nu, direkt efter videon. Så roligt med en liten lip product. Oj, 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 oj. Vad är vi på sen då? Vad var det där för nummer? Det här är julafton. Det här är... Oj, det här är ju stor. Okej, 22. Det här har vi en tung igen. Och det här är då Get on the Gwang train. Healthy looking radiance hydration is key. Along with a cute accessory to make this experience a little easier. Alltså du vet, det är så mycket grejer här redan. Okej, låt oss se. Oh. Jag kan inte uppföra mig. Okej, på toppen så har vi en... Alltså nu snackar vi. Nu snackar vi. Det här är ifrån Claire's och det här är deras Freshly Juiced Vitamin E-mask. Den ultimata vitamin E-masken för plump, för fukt, för allting. Helt fenomenal i kombination med vitamin C. Nu slängde jag iväg. Återigen, en liten spatel. Älskar det. Alltså, så här ser den alltså ut. Det här är den största storleken på förpackning. Det är 90 ml. Den här ska jag 100% spara. Nu ska jag få se konsistensen på den här. Kolla. Den har som en... I wanna see you jiggle jiggle for show. Ni fattar. Gud, jag hänger för mycket på TikTok, hörni. Ja, men alltså den här är så jävla bra. Oj, oj, oj. Återfuktande, lystergivande, ljuvlig. Alltså med vitamin C. Alltså tänk typ att vitamin C ser dem under. Då kommer ni få den sjukaste lysten. De går så jävla bra ihop. 90 ml. Jag dör. Vad dör jag mer av? Det här är Hygel Reduce Toner ifrån Dr. Jurgen. Och... Vad ska jag säga? Sedan jag testade den här första gången för kanske, jag vet inte, 4 år sedan säger vi, kanske mer, så har den här aldrig inte funnits i mitt badrum. Alltså jag har alltid en sån här hemma. Det är enligt mig, jag gillar den här mer än Claire's, jag gillar den här mer än alla, det är den bästa fukttonern som finns på marknaden. Och då snackar vi oavsett prisklass, oavsett allting, är det fukt du vill ha till din hud så är det den här tonen som ni ska ha. Och jag vet att det är jättemånga som är team Claire's när det kommer till fukten och så, men nej. Magisen är team Circle. Alltså det finns ingenting som jag hellre skulle vilja än att åka till Korea. Av många anledningar, inte bara skönhetsgrejer, men jag skulle dö om att få åka och träffa... Eller liksom åka och hälsa på hos Dr. Circle. Alltså då skulle jag gråta. Jag kanske får boka in det till mig själv. Sedan har vi... Vi har fått lift treatmenten ifrån Klee. Jag har den här också. Den är... Frågan är, jag kan bryta den och visa hur den ser ut. Det här är alltså en lift treatment med 3 stycken olika steg. Jag har en sån här redan inne. Åh, jag kom på att den ligger här i lådan under mig. Men det här är alltså då... Okej, man öppnar den. Nu ska vi se här. Jag lär mig aldrig, så är det ju. Och så drar man upp de här, jag vill inte bryta dem nu då, så gör jag inte det. Men det är alltså en lip peel för att exfoliera läpparna. Lip oil för att återfukta och mjukgöra. Och sen ett lip gloss som är väldigt, har väldigt mycket näring i sig. Och den här är helt... Oj då, nu bröt jag den ändå. Guess I'm keeping it, ni fattar. Tanken är att man bara tar upp dem så här. Och de är så, nej, men de är så bra. Ni, de är så bra. De är så bra, de är så bra. De är så bra. Jag har en hel Instagram reel bara med de här. Tack gode gud. Mina favoriter är slut. Det här är Dr. Shurikos ansikts under eye patches. Och jag älskar allting med de här. Varför köper jag dem inte om och om igen? Det ska jag berätta för er. Alltså jag älskar de här. De är, passformen är fantastisk, alltså sådana här små masker som jag sätter under. Passformen är fantastisk, återfuktningen är fantastisk. Du ser lystrig ut, plumpad, återfuktad. Men ska berätta för dig. Det är alltså 60 stycken i den här. Alltså 30 par. 30 dagar användning. Och man kan ha den här öppen. Så håller den här sig bara fräsch.
i 2 månader. Det betyder att du behöver maska med de här varannan dag för att de ska kunna godkänna att de är färska. För er som inte vet då, vi har pratat om det här lite innan, jag hoppas att ni får någon fokus. Här är en liten, på alla, jag antar att det är asiatisk standard också kanske, men det är i alla fall ett måste i Europa. Då finns det på alla grejer, all skönhet som säljs, så finns det en liten burk. Och den här burken har då ett öppet lock. Och det står hur många månader eller år som en produkt är garanterat fräsch sen du öppnar produkten. Det är inte samma sak som hur länge den här produkten som aldrig öppnade och den är problemet står på hyllan i till exempel en butik. Det är inte samma sak. Utan det är från när du väl har gjort så här, tjup, när blir den dålig. Och den här har bara 2 månader. Och jag maskar inte med såna här patches varannan dag för att det ska vara värt det. När jag har haft dem här så har jag använt dem typ varannan eller varje dag för att de inte ska bli dåliga. Det betyder ju inte att de blir dåliga, vill jag säga, men det betyder att det är det enda som företaget kan garantera att de ska hålla sig bra. Om du är en typ som använder såna här mycket och inte typ bara när du ska sminka dig in för att du ska gå på fest på lördagen, då är det här ett jättebra alternativ. De är inte billiga nog, tycker jag, att jag skulle kunna ha en sån här hemma och använda varje eller varannan dag. Det är det enda. Hade de här varit jättebilliga, då hade jag kunnat tänka mig, för jag älskar de här. De gör jättefin stor skillnad, men det var det jag ville säga om det. Okej, okay. Vad har vi mer här då? Jag har 2 stycken saker kvar. Åh, såna här no crease hair clips ifrån Glow ID, ändå gulligt. Små hair clips. Och sen har vi också fått en Aqua and Glow Moisturizing Sheet Mask. Och det är deras återfuktande lilla mask som ska nourish the skin. Och sen då, gud jag har pratat så länge. Jag skulle kunna prata om Glow ID hela dagen, hörni. Sedan här då, den här lilla necessären är nästan slut, men vi har någonting i sista luckan. Merry Christmas Beauty. Let this product melt today's makeup away. Är det deras nya fig melting cleansing balm? Nej, det är hygge. Den här måste vara ny. Jag trodde de har släppt vad heter det? I'm From har släppt ett fig cleansing balm. Jag trodde att det var det, men det här är Hygges Green Cleansing Balm Mellow. Och det gör mig jätteglad. Jag älskar cleansing balms. Är det någonting som jag älskar att testa, så är det ju fan cleansing balms. Det var inte mycket rengöringar i den här, så det var ändå kul. Okej. Okay. Så här ser den alltså ut. Okej, okay, I'm excited. Jag har aldrig testat den här innan. Och sen då, i den här då, så skrev de ju, de söta tjejerna på Glow ID, att det är ju då som ett litet kuvert, en liten överraskning, dag 25 då. Men, I do not know what it is. Jag tror inte det stod i mejlet. Så. Är den bra eller? Jag tycker det. Ett, älskar necessären, alltså jag älskar necessären. Det här är ju livet när jag ska åka någonstans. Jag kan ha typ värmeverktyg, alla hårgrejer, allting. Den här blir fenomenalt bra, älskar, och den här ser också ut som att den är mycket lättare att tvätta för att det är faktiskt bara i tyg. Bra blandning, i stort sett bara fullstorlek produkter, hår, vi har hud, vi har liksom lite utav allting, inga ministorlekar, några nyheter, kul koncept, 10 av 10 tycker jag. 10 av 10, och jag personligen blir jätteglad att de inte bara har alla Glow IDs bästsäljare. Alltså typ så här Vegan Kombucha Essence och Abyss, eller Acid Duo krämen och du vet så. För att de flesta av oss som gillar K-beauty har ju redan dem och har redan testat dem. Så det här tror jag är mycket mer grejer som väldigt många. Samtidigt som man har slagit in liksom the best of the best i mitten. Ah, jag älskar det här. Det här är så bra. Sjukt bra jobbat Glow ID. Jag uppdaterar såklart med en reklamlänk där nedanför direkt. Det är bara att klicka via den. Och när kalendern har släppt så kommer jag såklart dela det på Instagram och allting. Och glöm inte bort att Glow ID har varit så himla generös att jag får tävla ut en sån här. Och jag kommer göra det på min Instagram. Så kan ni hålla lite kik där. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, så syns vi. Start. Hej då!